Leif, vart är han? Leif! Hon är här nu. Här är jag. Tack, Kipan. Kipan. Du ska inte vara med och käka, eller? Nej, det blev inte så. Leif sa att han ville vara själv med dig. Med disken. Va? Jag sa att jag ville vara själv med disken sen. Vi delar upp sysslorna här hemma så att jag diskar så serverar han och lagar idag. Sen hade vi bara två stolar och du är väl inte hungrig heller, Bill, eller hur? Nej, ja. Åt innan, så jag ska inte ha något, så ni får äta i frid. Hepp! Nej. Ja, förlåt. Maten är på ingång. Och mitt herrskap kanske önskar något att dricka från början, eller nu, sen, nu. Ja, det var trevligt. Jo, absolut. Ja, jag skulle kunna tänka mig chattenöftepapp, kanske. Leif, har vi chatten efter? Ja, jag tror när man är bestämt att chatten på puffen är slut. Faktiskt, vi drack upp den förra veckan, Bill. Så. Ja, den är tyvärr slut. Och det som finns då till godo är vatten, rött vin eller rödvin och vitvin och kranvatten och öl, naturligtvis. Jag skämtade bara. Rödvin, vilket som blir skitbra. Jaha. Ja, och jag tar en öl som vanligt. Ja. Hille, ska du ta med den också? Tusen tack!